Nej men Lukas, du får inte fuska. Nej men det sticker in. Där får gå upp i Elsin. Kom då Lukas, kom. Där får lilla Lule. Ja men Lukas, du får Lukas vännen, här får du din. Titta vad gott. Åh vad gott. Plättar. Och det är redan slut. Åh det var gott ja. Åh det var gott med plättar. Men du har ätit upp din Gabriel. Det var jättegott. Det är gott i sig.